Ja, Amelie, det kändes lite sådär snöpligt det här egentligen, för att jag tyckte ni spelade bra, men de gör mål på era små misstag. Har jag rätt då? Ja, det kändes inte riktigt som vi var här 100% idag. Och då blir det som det blir. Det finns egentligen inga dåliga lag i den här serien, så är inte vi på vårt bästa spelhumör så blir vi tyvärr, förlorar vi. Och det kändes som att det var därför vi förlorade idag. Sen så är Mariestad skickligare än oss. De sätter sina lägen, det gör inte vi. De hade ju en duktig målvakt, men det hade även vi. Ja, det känns som att vi gör henne lite. Alltså hon var duktig, inte så. Men jag tycker att vi kanske gör henne lite bättre än vad hon kanske skulle ha varit om vi stod i vägen. Vi har inte tillräckligt med folk i slottet när vi väl har avslut. Och att se hon bollen då så är det ganska lätt att plocka dem. Jag tycker du gör ju en fantastisk match. Jag fattar inte hur du orkar springa så som du gjorde. Nej, de kallar mig Duracell-kaninen i laget. Jag vet inte, det kanske finns en förklaring. Nej, jag springer tills jag inte orkar springa något mer. Jag kände mig ganska trött. Jag hade hål, ja, jag vet inte, överallt. Men jag slutar inte. Tyvärr så hjälpte ju inte det idag. Nej, men ändå så gör du en oerhörd insats för laget. För det är ju små marginaler egentligen i matchen. Ja, jag är egentligen ingen poängdrottning så, utan det jag har det är att jag krigar tills sista sekunden slår. Jag ger mig inte, jag viker mig inte. Och sådana spelare behöver man också i ett lag. Absolut, jag håller med dig. Ja. Sen finns det ju de som har den där snitsen att sätta dit den. Ja. Jag har väl gjort några poäng, men tyvärr så fick jag inte göra något idag. Ja, men Men det du, bara kommer vi kämpa vidare. Ja, du får komma vidare. Ja. Nästa match och kanske det är ni som vinner. Ja, då jävlar, då är det Göteborg. Vi får väl ha en revansch där, hoppas jag. Ja. Ja, tack ska du ha. Tack.